Hej på er allihop i SFs biosal. Nu är det dags för lärarnas nödrimstal. Ni tillhör alla John Bauers stolta lag. Och det här är eran avslutningsdag. Ni har slitit häst i ett halvt år. Nu får ni se till att slicka era sår. Så nu lackar det mot jul. Det blir knäck, kalanka och annat kul. Risgrynsgröt, dopp i gryta och sill. Men glöm inte oss på JB din familj. Catch my eye, tell me baby. Förlora aldrig din tro på tomtefar. För på JB har vi fantasin kvar. Och glöm inte tjuren Färnans ord. Att lukta på blommor. Det är mod. Filmen ni strax ska få se kommer att få er att båda gråta. Och le. Men glöm inte att stänga av er mobil. Annars blir det Vi hoppas innerligt att många klappar ni får. Så god jul till er alla och ett riktigt gott nytt år.